Ärende 224, avveckling av konsumentvägledningen. Ja, detta var ju en fråga som engagerade fullmäktigesledamöter mycket, där det fanns olika syner på huruvida det här var en lämplig åtgärd eller inte. Ja, det är sant. Så att det fanns då ett antal företrädare som yrkade på återremiss för, och i syfte att återremissen skulle se över möjligheten till en annan organisatorisk placering än socialnämnden och att se över så att det ekonomiska förhållandet. Och det skulle ju naturligtvis syfta till att behålla den här konsumentvägledningen. Men socialnämnden har en annan inställning i frågan och de tänker ändå inte på det sättet. Så de tänker jobba på ett annat sätt, med inte direkt med vägledning utan tidigare information så att man inte hamnar i situationer där man behöver vägledning. Och här var ju debatten påtaglig kan man säga, men återremissyrkandet vann icke gehör utan man beslutade bifalla på ett sätt som kommunstyrelsen föreslår, som har sin grund i vad socialnämnden har föreslagit. Då har vi paragraf 224, avveckling av konsumentvägledningen. Nu ska vi se vilken var först här då. Jag tyckte Lena Dafka var... Lena Dafko fattar jag var först, sen Sverre Loni. Jag tänkte börja med att förklara vad Konsumentverkets definition av kommunens konsumentvägledning är. Jag saknar en hel del information i handlingarna och de rapporter som finns med i handlingarna är inte de uppdaterade rapporterna. För Konsumentverket har givit ut 3 rapporter från 2011 och de finns inte hänvisade till i handlingarna, vilket jag tycker är en brist. Konsumentverkets definition. Enligt den så har en kommun konsumentvägledning när den har ett politiskt beslut om att bedriva konsumentvägledning och det finns en namngiven person som praktiskt arbetar med verksamheten. Enligt rekommendationerna i propositionen, och då syftar jag på propositionen 1985-86:121, bör konsumentvägledningen arbeta både med enskild rådgivning och med förebyggande arbete. Den enskilda rådgivningen ska innefatta information om rättsliga regler, medling i reklamationstvister, hushållsekonomiska råd och köpråd. I det förebyggande arbetet ska den lokala marknaden bevakas och näringslivet ska informeras om lagar och regler. Konsumentvägledningen ska även samarbeta med skolan, samverka med andra offentliga verksamheter, stimulera och stödja lokala föreningar samt arbeta med varu- och försörjningsfrågor. Och anledningen till att jag vill berätta det här är att det har visat sig i Konsumentverkets undersökningar i flera år att konsumentvägledningen inte är särskilt välbekant. Man har gjort en undersökning då, och det är den som presenterats i rapporten från 2011. Den omfattar 1990 personer som är 18-74 år i hela landet. Där konstaterar man att nästan varannan konsument känner inte till om det finns en konsumentvägledning i deras hemkommun. Och även konsumentvägledarnas potential, det vill säga vad de kan hjälpa till med och vad de kan göra när det uppstår en tvist, är tämligen okänd. Istället vänder sig ofta konsumenterna direkt till företag och säljare för information om sina konsumenträttigheter. Och därför är det helt klart enligt Konsumentverkets undersökning att konsumenterna behöver bättre kunskap om sina rättigheter. Det är faktiskt så här att var tredje missnöjd konsument går inte vidare och klagar. Och 70% av de som är universitets- och högskoleutbildade klagar vid missnöje. Och siffran är då betydligt lägre för de som har lägre utbildning. Vilket också var vad jag skrev i min insändare till Nynäshamnsposten, att avveckla konsumentvägledningen slår mot de svagare i vårt samhälle. Välutbildade når också ofta längre än andra när de klagar och de når oftare en kompromiss. Och varannan missnöjd konsument har helt litat på information från säljaren. Och det tycker jag är ganska anmärkningsvärt. Konsumentverket gjorde också i den här undersökningen ett kunskapstest. Man hade 4 frågor i det här testet. Av 1990 svarande så var det 15 stycken respondenter som hade alla rätt på 4 frågor. Det talar sitt ganska tydliga språk tycker jag. Anledningen till att Sorunanet också engagerar sig i detta
Det är ju också att vi hade, det fanns ju ingen konsumentvägledning under en period, tjänsten var inte tillsatt. Vi motionerade den 10 oktober 2007 om att den skulle tillsättas. Den fick vi besvara, den motionen, i kommunfullmäktige den 10 september 2008. Då ansåg socialnämnden att det fanns ett behov av totalt 20%. Och då undrar jag om man ska avveckla det här nu om behovet har upphört. Konsumentverket har också tittat på vilken typ av rådgivning som konsumenterna ägnar sig åt. Och den här rapporten är ju då från 2011. 65% vänder sig till konsumentvägledningen för att få direkt rådgivning i ett enskilt ärende. Och det är alltså 65% av rådgivarens tid som går åt till direkt rådgivning. Förebyggande är 19% och internet är bara 16%. Och det nämner jag för att man tänker då ersätta den här personliga rådgivningen i de enskilda ärendena som kommuninvånarna kan ha med, för att störa Dick. Man tänker ersätta den här konsumentvägledningen som man har idag till kommuninvånarna med information på internet istället. I den här kommunen är det för närvarande så 2011 att konsumentvägledningen är en minut per invånare och år. Det är väl imponerande. Trosa, som är en ganska liten kommun, de har 4,1 minuter. Trollhättan har 6,2 och Storuman har 9,9. Som att ge lite exempel. Sen är det så att i Nynäshamns kommun, så kommunstyrelseförvaltningens synpunkter när det gällde behandlingen av vår motion. Där står det i kommunstyrelseförvaltningens synpunkter att i Nynäshamns kommun har behovet av konsumentvägledare tydliggjorts i socialnämndens reglemente. Där det framgår att nämnden ska lämna konsumentvägledning i allmänna konsumtionsfrågor samt i frågor om köp eller hyra av produkter och tjänster. Jag saknar information om socialnämndens reglemente i handlingarna. Jag saknar också information om vad kostnaden är, för det finns faktiskt ingenstans. Och jag tycker att det är anmärkningsvärt att det finns rapporter och utvärdering av kostnader när det gäller då den här tjänsten medlare grannombud, där man har haft tre ärenden på, jag vet inte om det var två eller tre år, medan man har haft ganska många ärenden då. Sammanlagt tror jag det var 255 ärenden när det gällde då konsumentvägledningen. Faktum är att jag tycker att det är allvarligt att det är så många brister i det här underlaget. Och en sak som jag också funderar på är varför har man inte överhuvudtaget undersökt och övervägt om man skulle flytta konsumentvägledningen ifrån socialnämnden. Jag kan förstå att socialnämnden går på knäna. Och det är ju det som många socialnämnder gör i många kommuner. Så det är inte unikt för den här kommunen. Men om man tittar i Konsumentverkets rapporter, då ser man att det är 145 kommuner som har det någon annanstans under kommunstyrelsen. Det är 41 stycken som har det under socialnämnden. Det är också ett stort antal kommuner som har det under kultur- och fritidsnämnden. Det finns faktiskt till och med sådana som har en egen konsumentnämnd, även om de inte är särskilt många. Så jag skulle till att börja med yrka återremiss på den här avvecklingen av konsumentvägledningen med syfte att utreda om den här kan omorganiseras till ett annat ställe i organisationen, till exempel kommunstyrelsen. Jag vill också veta hur mycket det här kostar per år, eftersom det inte finns med i handlingarna. Och sen tycker jag ju också att det vore väldigt bra att det är de senaste underlagen från Konsumentverket som finns med i våra handlingar. Tack! Jag vill i allt väsentligt instämma i det som Lena Dagård precis har framfört här från talarstolen. En hel del väldigt kloka, väldigt förnuftiga synpunkter på det här. Lite historiebeskrivning. När jag blev politiskt aktiv i Nynäshamn för snart 20 år sedan, då hade vi en konsumentnämnd här som tillhandahöll en bra, riktigt bra konsumentupplysning och som faktiskt gjorde skäl för de pengar man avsatte till det. Sen beslutade man att lägga ner den, eller flytta den till socialnämnden. Och då lades den ner. Sen efter ytterligare några år så väckte man det till liv igen med 20%.
Och nu föreslår man att lägga ner den igen. Egentligen hade jag tänkt att gå upp och yrka avslag på förslaget här uppe. Men jag ansluter mig till, eller Vänsterpartiet ansluter sig till Sorunda Nets återremissyrkande i det här läget. Det här är i väldigt stor utsträckning, precis som Lena Dahlgård beskrev, en klassfråga. Det är de svagaste som drabbas av det här. De svagaste, de med lägst utbildning, de med sämst förutsättningar. Och de som sannolikt inte har de förutsättningar som behövs för att gå in och trockla sig fram på mer eller mindre komplicerade internetsidor hos Konsumentverket. Eller vad det nu är det handlar om. Det finns en uppenbar risk, jag har varit inne och tittat, att man hamnar i ungefär samma läge som när man försöker begära support hos Telia. När man har tryckt på tillräckligt många knappar så är man tillbaka där man började utan att ha fått något svar överhuvudtaget. Risken är oerhört stor även i de här sammanhangen. Sen kan man ju konstatera att bakgrunden till den här nedläggningen enligt de motiv som anges i de skrivelser som finns i handlingarna är en besparing. Enbart en besparing. Och det är en besparing på den facila summan av ungefär 112 000 kronor. Det är inte ens kaffepengar i den kommunala budgeten. För att göra en så gigantisk besparing så lägger man ner en verksamhet som både behövs och som är till nytta för de som har sämst förutsättningar att reda ut begreppen i den kommersiella tillvaron. Jag tycker det är lite grann skandal, faktiskt. Man hävdar också att det här är en frivillig verksamhet, den behöver man inte ha. Det rimmar ganska illa med kommunens övriga inställning till frivilliga verksamheter som vi vill ska dra igång på alla håll och kanter så mycket som möjligt. Men själv ska vi inte hålla med någon. Själv ska vi se till att den här lilla extra tjänsten som vi faktiskt har möjlighet att erbjuda till en förhållandevis ringa kostnad, den förvägras de som behöver den. För det är det vi gör i ett sånt här beslut. Socialförvaltningen påpekar också i sin skrivelse här från administrationen att det är en viktig verksamhet. Men samtidigt förordat man att den lägger ner med hänvisning till att merparten av dagens konsumenter har tillgång till datorer och internet. Ja, det kanske de har. Men alla har kanske inte så stor tillgång eller så stor kunskap som de skulle behöva i det här. Och det finns en ganska stor grupp människor som inte har de förutsättningarna som behövs för att kunna gå in och leta reda på det här. Vikten av den här typen av rådgivning, effekten av den, eller den effekten kommer att få, beror i väldigt, väldigt stor utsträckning på det personliga mötet med någon som på ett pedagogiskt bra sätt kan förklara för människor vad det är som har gått fel och varför. Den tjänsten får man inte via en webbsida där man i bästa eller sämsta fall, beroende på hur man tolkar det, har någon sån här automatisk liten ulla som svarar på de frågor man ställer med utgångspunkt från ledord i frågan. Det blir väldigt ofta goddag yxskaft svar. I grunden så vill vi egentligen yrka avslag rätt av på det här förslaget, men eftersom det kan finnas en god anledning att titta på om den här verksamheten kan placeras någon annanstans inom den kommunala verksamheten, så ansluter vi oss till återremissyrkandet. Fullmäktige, jag börjar också med att tala om att vi hade tänkt att yrka avslag till det här förslaget, men det verkar ju smart då om två andra har yrkat återremiss att ansluta sig till det. Och jag vill bygga på med några ytterligare argument för att vi ska ha kvar konsumentrådgivningen. Och det för det första då, så tycker jag att den, så som den nu har varit, så har den alltså varit liten och den har varit defensiv. På kommunstyrelsen för ett tag sedan så hade vi dit en kvinna från Konsumentverket och en kronofogde som berättade för oss mycket tydligt hur himla viktigt det var att jobba förebyggande med konsumtionsfrågor, helt enkelt därför att när man kommer så långt som till skuldrådgivning, det som vi alltså har, då har man kommit alldeles för långt.
Och som sagt, de sa 51 gånger då att man tjänade på förebyggande arbete, och det håller jag helt och hållet med om. Dessutom tycker jag att konsumentrådgivningen eller konsumentverksamheten skulle kunna vara mycket mer offensiv än vad den är idag, och inte bara handla om att man ska köpa den eller den dammsugaren, utan i dessa tider när vi faktiskt samlar på oss, eller rättare sagt köper för mycket och fel saker ibland, så bör det finnas någon slags rådgivning där man kan sätta våran konsumtion i ett lite större sammanhang. På den tiden det fanns råd och rön, den finns fortfarande, men den hör inte till Konsumentverket, tror jag. Men där kan man helt enkelt få väldigt bra information, och den informationen tycker jag skulle vara, som sagt, offensiv och vara ett kommunalt ansvar. Och sen huruvida, som sagt, jag tycker inte heller att socialnämnden är rätta stället för den här verksamheten. För det känns också då som att då kommer man i efterskott. Ska man, och det har för mycket med skulder att göra. Jag tycker att, som sagt, förebyggande, offensiv, och jag är med på återremissförslaget. Pensionärspartiet har samma inställning till det här med att det är de svagaste som blir lidande av det här. Så vi hade tänkt att yrka avslag på lagda förslag, för vi tycker att konsumentvägledningen ska vara kvar. Men precis som de andra, så när Lena, du berättade det här och sa det här, så är det så, då står vi bakom en återremiss vi med. Avslag till det lagda och återremiss. Jag vill säga det att vi gillar också konsumentvägledare. Det är inte så att vi tycker att det är en helt onödig verksamhet. Men att... det här ingick ju i en av våra planer, så att säga, för att minska våra kostnader på 12,7 miljoner för socialnämnden. Och då är varje hundratusentals kronor viktiga. Men våra besparingar är ju inte bara besparingar naturligtvis, utan vi har också omgrupperingar. En omgruppering är att vi vill i egen drift skapa demensboende och sånt. Och det är ju så att de här besparingarna som vi har påbörjat nu i år har ju gett snabbare resultat än vad vi trodde att de skulle ge, och socialnämnden är nu på väg mot ett positivt resultat. Om det är under samma budget eller bokslutsförutsättningar som föregående år, då kan man undra, ja, varför vill vi då, utifrån en struntsumma som Sverige säger ändra på det här? Ja, vi ser ju fram mot 2012. Vi ser att vi kommer att behöva den fulla besparingen för att kunna gå i land. Det blir nya lagar som kommer. Det blir ändrade bedömningsförutsättningar hos Försäkringskassan när det gäller personlig assistans. Och en hel massa saker som kommer att hända för oss. Så att vi rustar för 2012 genom att bland annat ta in det här och för att sätta in ditt sammanhang. Och den här satsningen då som vi gör, där vi tar bort konsumentvägledaren, är ju så att vi istället vill satsa på budget- och skuldrådgivning, som någon sa här. Att vi har alltså långa väntetider när det gäller budget- och skuldrådgivning, och vi vill förstärka på den sidan. Vi tar också en annan satsning, det vill säga vi tar in socialsekreteraren hos polisen. Tar vi från folkhälsomedlen. Vi har sett att det har varit en väldigt lyckad satsning. Vi vill undvika att unga människor kommer in i kriminalitet genom att vi permanentar den verksamheten. Och sen har vi ju tittat naturligtvis på konsumentvägledaren. Och det är 255 ärenden som ni kan se. Och om man säger att det är 45 arbetsveckor med 5 arbetsdagar. 45 arbetsveckor brukar man inte räkna, men om man är generös så är det 225 arbetsdagar på ett år. Och sen så är det så också att när vi har tittat på de som söker den här konsumentvägledningen, så tycker vi inte att de som har, när vi har utnyttjat den, är den grupp som vi vill nå. Den som ni säger, de svaga och utsatta, eller för den delen pensionärer som kanske inte... För det är ju någonting som vi också har pratat om, att pensionärer
ibland inte har lika mycket tillgång till internet. Men huvuddelen av de som har sökt, de har ju sökt av som ni kan se också i statistiken där på sista sidan. Och där också för övrigt själva besparingen står den här 100 000. Där står det ju mycket villafrågor, värmepumpar, transporter. Och där finns det, och det är ju inte de som är mest utsatta som har de grejerna så att säga. Och därför så har vi valt att ändra vårt fokus. Vi vill helt enkelt omgruppera de här pengarna till att användas för de som vi tror verkligen behöver vår hjälp. För vårt fokus har ju att vara minska försörjningsstödet. Och där vill vi komma in mycket tidigare innan det blir stora skulder att hantera. På samma sätt som vi har jobbat framgångsrikt när det gäller att undvika hyresskulder. Det vill säga varje månad som någonting fördubblas så blir det mycket svårare att komma ifrån. Så vårt fokus är att stötta människor till ett självständigt liv, och det tycker vi att vi gör bättre genom att omgruppera de här pengarna. Och sen så att hindra ungdomar att komma in i kriminalitet genom socialsekreteraren för polisen. Och ibland så måste man prioritera, och det är det som vi har gjort. Det här är heller inte så att vi säger att vi för alltid skulle lägga ner, utan att det här är inför 2012 där vi ser att de förutsättningar vi har under 2012 har förändrats utifrån ett antal faktorer ute i samhället. Och bifall till kommunstyrelsens förslag. Ordförande, ledamöter, jag borde egentligen inte bli förvånad. Det är inte första gången här från talarstolen man har hört att en neddragning per definition är en satsning. För det är vad du står och säger, Ola. Sen är det också så här då att ni väljer att satsa på budget- och skuldrådgivning, säger du. Men när det har kommit dithän, då har det kanske redan gått för långt. En väl fungerande konsumentvägledning ligger steget före. Förhindrar kanske att man hamnar i behov av skuld- och budgetrådgivning. Det är kanske så det ser ut om man tänker efter lite grann. Sen påstår du också att det är fel sökande. Ja, det kanske det kan vara sett ur ett begränsat perspektiv. Men det kan bero på, precis som Lena tidigare påpekade, att folk inte känner till att den här verksamheten finns. Och att man inte har haft någon marknadsföring av den och gått ut och talat om att det här och det här kan ni få hjälp med till de som de facto behöver det. Så skulle det mycket väl kunna se ut. Jag tycker att det här är ett bedrövligt förslag till beslut. Ni sparar 112 000 kronor i en budget som börjar tangera en halv miljard snart. Det är viktigt att spara på det. Det är viktigt att satsa på det du nämnde också innan. Fler demensboenden och att ungdomar inte hamnar i kriminalitet. Men det finns faktiskt ingen motsättning i det. Det finns en brist på pengar. Det är sant. Men den bristen skulle ni kunnat åtgärda vid budgetsammanträdet senast. Om ni hade följt vårt förslag. Det gjorde ni inte. Den diskussionen tar ni inte. Konsekvensen av att gneta och spara och tugga ner på väsentliga verksamheter som egentligen betingar en liten kostnad är ivrigare än att se till att vi har en bra fungerande kommunal service. Nej, men tanken med budget- och skuldrådgivning är att vi ska komma in tidigare naturligtvis, och det är det vi inte har lyckats med. Det är precis därför som vi ska förstärka på den sidan från socialnämndens sida. Budget- och skuldrådgivning träder in när man redan har en skuld. Den skulden kanske man har skaffat sig på grund av att man inte har riktigt förstått vad ett köpeavtal eller vad en affärsuppgörelse innebär. Det kanske man hade förstått om man hade haft en fungerande konsumentvägledning att vända sig till. Det innebär alltså att har man kvar konsumentvägledningen så kan man, om man marknadsför den ordentligt och ser till att, att folk får kunskap om den och utnyttja den på ett bra sätt, förhindra att folk överhuvudtaget hamnar i ett läge där de behöver budget- och skuldrådgivning. Det är så turordningen är. När du väl har hamnat i budget- och skuldrådgivning, då är det möjligtvis skuldsanering du behöver, inte konsumentvägledning. Vi i socialnämnden har självklart diskuterat det här med konsumentvägledning mycket. Behovet finns säkert hos många människor, men det vi ser mycket mer tydligt, det är just det här med budget- och skuldrådgivningen.
behovet att unga människor får hjälp i tid. Och jag ser det inte som någon motsägelsefullt. Vi kan ju lägga in i betydelsen budget- och skuldrådgivning vad vi tycker att det ska vara. Vi har pratat om att den här tjänstemannen kan gå ut i skolorna, jobba alltså mer offensivt. Det behöver inte komma i efterhand, utan att en sån person som då jobbar med de här som har kommit snett redan och beskriver så här kan det bli om ni inte lär er från början. Jobba offensivt ut mot skolorna, informera, och just den personen som då har sett det här kanske också blir så att säga trodd av de här unga människorna. Så att det behöver ju inte komma i efterhand, utan vi kan lägga in i det vi tycker är lämpligt i arbetsuppgifterna. Jag yrkar på bifall till kommunstyrelsens förslag. Ordförande, ledamöter, jag ska göra det väldigt enkelt genom att ställa en fråga. Varför hamnar man i skuld? Under vilka förutsättningar hamnar man i skuld? Jag ska börja med att yrka bifall till kommunstyrelseförvaltningens förslag. Jo, det är en annan verklighet, har till och med jag förstått. Det handlar alltså, jag ska börja med att säga så här, socialnämnden går inte på knäna längre. Vi har ett mycket bättre resultat, ser det ut som, det är nästan som man knappt tror det. Så att ur den synvinkeln är det här inte jätteviktigt. Nej, det är så här. Konsumentvägledning, det handlar om att man ska vägleda folk som konsumerar. Vi ska se till så man konsumerar mindre, speciellt om man inte har råd. För det som har hänt i mobiltelefonens och internets tillvaro, det är att det är väldigt lätt att få krediter. De svaga behöver alltså inte konsumentvägledning, de behöver tyvärr skuldrådgivning. De behöver vägledning att inte köpa en massa saker, och allra minst på kredit. Och om de gör det, då är det väldigt bra att de har fått skuldrådgivningsinformation i förväg. Bland mina bästa lektioner på gymnasiet, det var de som jag inte hade, utan det var när Kronofogdemyndigheten var och berättade just om de här sakerna. Det tyckte jag var jättebra. Man ska alltså se till att inte hamna i skuld, och det gör man väldigt lätt. Och det ska jag inte utreda vidare, utan jag tänker faktiskt göra reklam för ett program i den kommersiella televisionen, i TV3, Lyxfällan. Det är ett perfekt program att visa för ungdomar, bland annat för att det går i en kanal som de har en viss förbläs att titta på mer än på SVT till exempel. Där får man en väldigt tydlig bild av det här. Senaste avsnittet om två makar i villan som hade lyckats konsumera för 40 000 i månaden, men 20 000 inkomst var det. Lyxfällan, TV3. Och för övrigt, vi satsar alltså mer nu på skuldrådgivning. Vi ökar den biten mer än vad vi minskar det här med konsumentvägledningen. Och det tycker jag är rätt i tiden. Vi fick en redovisning på kommunstyrelsen från Kronofogden och Konsumentverket om att skuldsättningsgraden i Nynäshamn är större än någon annanstans. Eller väldigt många andra ställen. Det är rätt. Och för de människorna som har hamnat där, då behövs det budget- och skuldrådgivning. Men det hade varit oerhört mycket bättre om man hade haft tillräckligt med bra information innan de hamnade i den situationen. Kanske fått hjälp med att tolka olika avtalstexter innan man skrev på ett köpekontrakt. Kanske fått råd innan man sa ja. Eller kanske till och med efter att man sa ja till någon väldigt påstridig telefonförsäljare. Så att man hade kunnat få besked om att man har faktiskt ångerrätt även vid telefonförsäljning, trots att de säger någonting annat. Det finns oerhört mycket finstilt i de kontrakt, och finstilt och väldigt listigt i de kontrakt som presenteras för folk idag, som väldigt många inte begriper. Jag betraktar mig själv som ganska normal begåvad, men jag har ibland väldigt svårt att utläsa ur de här texterna som kommer i anslutning till ett köp av något slag, vilka skyldigheter man har och vilka blåsningar man riskerar att gå på. Väldigt många människor begriper inte det.
en utbildad konsumentvägledare skulle kunna hantera det på ett bra sätt och hjälpa folk att slippa hamna i den situationen, så att de behöver det du förespråkar här, budget- och skuldrådgivning. Jag säger inte att det inte behövs. Det behövs med all säkerhet och kommer att behövas i framtiden också. Men som förebyggande arbete är en välfungerande konsumentvägledning oerhört mycket bättre. Budget- och skuldrådgivning är någonting som kommer in i nästa steg. Jo, jag tänkte bara lite grann som Lasse Lindberg pratade, så kan man nästan tro att det här är en semantisk fråga. Alltså, jag tror att alla måste ju helt enkelt vara överens om att det är ett förebyggande arbete, så att folk inte hamnar i den här situationen, är det absolut allra bästa. Det är vi ju i alla andra sammanhang, så att säga. Och att då helt enkelt kalla saker och ting för skuldrådgivning och skuldsanering, det betyder ju då att man alltså sitter i en situation där man aldrig skulle ha hamnat. Däremot om man pratar om konsumentvägledning, så är det helt enkelt mycket tydligare vad man avser. Och det är ett par stycken här som har varit uppe och sagt att jo, men visst, det är jätteviktigt att vi talar om för ungdomar och barn och allt möjligt i förväg, och det finns inget som hindrar att vi gör det. Nej, men ha då kvar konsumentvägledaren och utveckla den. Och det var ju så som det här på kommunstyrelsen, som jag tyckte var en ögonöppnare, alltså att Konsumentverket och Kronofogden jobbar i team, i par. Alltså de bägge två tycker alltså att det förebyggande arbetet är det viktigaste. Ja, det skulle ju kanske också framgå av handlingarna att om Nynäshamns kommun avvecklar konsumentvägledningen, så blir det en av 25 kommuner av 290, vilket då tillhör en minoritet, kan man ju säga. Sen är det så här att Lyxfällan är säkert intressant att titta på, men jag tittar rätt ofta på Plus istället. Och i Plus får man se hur konsumenter kan komma i kläm när de har blivit illa behandlade av någon företagare för att de har köpt någon tjänst eller någon produkt. För inte så länge sedan så såg jag ett ungt par som jag vill minnas väntade barn, som hade köpt en bil, och jag tror att den kostade någonstans mellan 35 och 50 000. Och vad jag förstod av det här inslaget, så var det de pengarna de hade, och eventuellt hade de till och med lånat till de pengarna, för de behövde bilen. Sen gick inte bilen, för den rök så att de kunde inte köra den. Och bilfirmans ägare sa att det var inga problem, för bilen rullade ju, så de skulle behålla den och de skulle inte göra någonting åt det. Men när Plus la sig i, så kunde de hjälpa dem. Men alla våra kommuninvånare kan ju inte vända sig till Plus, utan där behöver vi faktiskt en konsumentvägledning åt kommuninvånarna istället. Och det här är också en av de sakerna som konsumentvägledningen kan hjälpa våra kommuninvånare med. Har man köpt en bil för en massa pengar och man bara hade de pengarna, och man kanske har satt sig i skuld för att köpa bilen och man inte kan använda bilen, då är man här i en skuldfälla, fast man inte på något sätt har varit vårdslös med sina pengar. Det kan vara människor som renoverar sina hus, och det kanske ni också har sett på TV hur det kan gå. Och de blir helt förtvivlade, och där kan man ju tala om att man mår dåligt när man ser att ekonomin inte räcker till, fast man har haft goda marginaler från början, för man har blivit lurad. Tänk på det, tycker jag, och jag yrkar fortfarande på återremiss för att kommuninvånarna ska ha en möjlighet att få hjälp med de här ärendena. Det är sällan man blir så sanningshörd, höll jag på att säga. Det är precis det här problemet. Konsumentvägledningsmänniskorna, de tittar på Plus i Sveriges Television. Den grupp jag mest tänker på i de här sammanhangen, de tittar just på Lyxfällan. Och det här ska inte bli någon debatt om olika tv-program, men det blir så tydligt på något vis hur väldigt skilda världar vi lever i. Alltså att förvänta sig att någon som sitter och gör SMS-lån är den kategori som vänder sig till konsumentvägledaren. Det tror jag bara inte på. Sen är det ju så att i den här utökade verksamheten som skuldrådgivningen innebär, så ryms naturligtvis också gammal traditionell konsumentvägledning. Egentligen så har vi väl inte så stora meningsskiljaktigheter utom hur vi nu ska göra de här namnen och så. Men jag skulle vilja poängtera så vad de här tv-programmen visar, det är ju vikten av att komma in tidigt. Och det är det vi vill med den här åtgärden. Vi tycker inte att vi lyckas med det på samma sätt när vi har konsumentvägledaren, utan vi vill få in budget- och skuldrådgivaren.
tidigare. Därför de frågor som kommer upp hos konsumentvägledaren, om vi tittar på den statistiken, så handlar inga frågor om lån eller lånesituation, hur jag ska ta mig ur lån, hur jag ska ta mig ur telefonlån. Och vi har haft ett annat folkhälsoprojekt som handlar om att möta ungdomar tidigt för att göra med ekonomisk rådgivning. Och det är lite det vi vill fortsätta med. Vi vill nå ungdomarna tidigt innan de kommer in i de här skuldfällorna. Men de vänder sig inte till konsumentvägledaren, verkar det som. I alla fall på de uppgifter vi har fått när vi har frågat i socialnämnden. Och därför så har vi följt då den idén att där vi ser att vi har en kö på nästan 7 månader försöker vi förstärka. Och det tror vi är en riktig insats. I dessa tider så här års så går man ut och uppmanar folk att släcka ljusen själva. Det är ett enkelt medel. Man ringer inte brandkåren direkt. Och det är ungefär det ni tänker göra nu. Ni ringer brandkåren som ska komma och blåsa bort så att säga, eller hjälpa till att blåsa bort eventuella skulder. Det hade varit mycket bättre om ni hade lagt ner tid och resurser på att se till att det inte ens börjar brinna. Och det var en väl fungerande konsumentvägledning kan göra. Observera, jag säger väl fungerande. Det har inte varit så i Nynäshamns kommun. Jag vet folk under tiden, eller människor som under tiden vi formellt sett har haft konsumentvägledning, har ringt ner hit och frågat efter den och fått veta att det finns ingen därför att tjänsten var vakant. Det är helt absurt. Man måste kunna satsa på en sån här verksamhet på ett sätt och marknadsföra den på ett sätt så folk förstår att den finns och kanske vänder sig till den. Det har man inte gjort. Den har levt en tillvaro väldigt mycket i skymundan under ganska många år. Om inte du redan vet, Ola, så kan jag tala om för dig att en väldigt stor kompetens inom det här området redan finns inom er förvaltning. Men ni har inte använt er av den. Utan ni har försökt leta reda på folk som kan ta ett jobb på 20%. Och hur många är det som överhuvudtaget är intresserade av att göra det? Det är inte pensionsberättigande eller någonting. Och vem kan försörja sig på 20%? Ni har kompetensen inom förvaltningen, ni använder den inte. Jag tycker det är rätt ynkligt. Fortsatt återremiss. Min fråga är till Ola Hägg. Eftersom vi pratar om skuldrådgivare och som är min kollega dagligen, vet att hon jobbar redan heltid. Hur tänker man utöka den tjänsten? Samt vill jag påpeka att det inte bara ungdomar som har mobiltelefoner som söker lån. Det finns ju väldigt många utlandsfödda som har flyttat till Nynäshamns kommun som har inte en blekaste aning vad de ska göra när de ska teckna elavtal, när de ska teckna hyreskontrakt, när de ska teckna allt det som hör till det vardagliga. Det är inte bara de ungdomar som behöver hjälp, utan det är alla. Så min fråga är, hur tänker man utöka den tjänsten? Jag känner liksom att den här debatten börjar komma väl långt in på socialchefens arbetsområde. Hur man ska bemanna och hur man använder de 20%. Och man ska... Jag tycker att det här är ett förslag som är väl förankrat i förvaltningen. Vi har varit eniga i socialnämnden om att vi vill ta det här förslaget och vi har diskuterat det. Sen hur socialchefen i sin vill organisera sitt arbete, det tror jag är farligt för mig att stå i den här stolen och berätta om. Så fortsatt bifall. Men alltså Anetas fråga är berättigad. Om ni säger att ni ska satsa på budget- och skuldrådgivning istället, och det redan finns så att säga en tjänst som jobbar med det, Vad består i så fall satsningen i? Att lägga på den här stackars människan med övertid eller utöka tjänsten så att säga. Om ni utökar tjänsten, då har ni inte gjort någon besparing. Det är intressant i sammanhangen att veta hur ni tänker lösa det här. För om ni gör en besparing i ena änden och får en kostnad för att ni ska utöka en, ska vi säga, senare kommande verksamhet i andra änden, då blir besparingen noll. Därför är det en väldigt relevant fråga. Men det är ju inte en besparing, det är en omfördelning, en omgruppering. Är vi då redo för slut? Ja. Svaret är ja. Och då har under debatten då dels yrkat på återremiss i ärendet grundat på en annan organisatorisk placering och också säga kostnadens totala innehåll. Är det rätt uppfattat som utgör grund för återremiss? Yrkandet. Och där har också då biträtts av Sverre Lonéva, Danset Branting och Ture Rosenlund. Det är rätt uppfattat.
bifall till vad kommunstyrelsen föreslår av retur och ordning. Yrkar på från Ola Hägg, Helena Göransson och Lars Lindberg också. Det är rätt uppfattat. Och då är det frågan om vi ska avgöra frågan idag eller icke. Därför ställer en proposition först då, om fullmäktige önskar återremittera ärendet. Bifalles återremissyrkandet? Ja. Avslås detsamma? Ja. Jag finner att fullmäktige beslutat att avslå återremissyrkandet. Och då frågar jag om bifall eller avslag till vad kommunstyrelsen föreslår. Bifalles detsamma? Ja. Avslås detsamma? Ja. Jag finner att fullmäktige beslutat bifalla på sätt som kommunstyrelsen föreslår. Nu kan vi föra reservation. Yes. Notera detta.